Hallå, välkomna till en ny video och idag tänkte jag visa er hur ni lägger till eran musik till GTA 4. Så om ni inte redan visste det så kan man lägga till sin egen musik till GTA 4. Och det är väldigt enkelt att göra. Så det första ni vill göra är att ni vill öppna ert folder här. Och ni vill gå till Documents, eller Dokument. Och då kommer det vara ett folder här som heter Rockstar Games. Tryck där, och om ni har typ hur många Rockstar Games-spel som helst, så kanske det är typ såhär Mad Max och skit, fast jag har bara ett och det är GTA 4. Så vi klickar på GTA 4 och då kommer det upp ett till folder som heter User Music, och det kommer vara tomt om ni inte redan lagt in det. Så jag tror att jag har, okej. Så jag har kopierat och klistrat in här då. Så det här är all musik som vi kommer att använda i GTA 4. Så vi går och vi kör GTA 4. Så då är vi inne i GTA 5. GTA 5, GTA 5, GTA 5. Så nu vad ni vill göra är att ni går till audio och autoscan. Jag tror man ska quick scan. Wow. Complete scan. Okej. Så det här är alla låtar som vi har laddat ner. Så vi laddar ner dem till GTA nu typ. Så jag har inte riktigt tryck bara som jag gjorde. Jag vet inte vad jag gjorde. Fast det verkar fungera i alla fall. Förresten, jag har jättesvårt att välja. Jag säger ångest. Vilket spel ska jag köpa för 5 euro? Om ni kommer på något, skitigt. kommentera gärna i kommentarerna, för jag har ingen aning. Men okej, så vad ni vill göra nu är att ni hittar en bil, eller tar er en bil, fast jag tänker hitta en bil. Okej, så när ni har hittat en bil, sätt på radion och gå till... Varför vinner den inte? Radio fungerar inte på den här. Har det här en sin radio? Jag tror att den här har en radio, så vi går för att ta en annan bil. Det är en polis där. What? I heard he owes the rest his money. Friend of mine saw him at that car club on Halloween. He owed them money? He never told me anything. I heard they took him to a warehouse off Pompok in Bohan and that's real. I'll check it out. Helvete då! Okej, vi måste gå rädda Roman. Screw this shit! Fucking hell, kom igen då. Vi har det här uppdraget, kan bli lite komediskt, någonting. Jag tror att det var så nära. Okej, då ska vi se. Roman, okej. Okej, go. Oh, kolla. Okej, go. Got him. Sneaky. Ooh. Irak killen. Where is Roman? Är han där uppe? Oh, där igen. You're going to have to think about how you will pay your debt. A friend of mine, Dmitry Raskolov, he would pay a lot of money for your cousin. I'll get you the money. Just not
Okej, okay, måste jag snika. It's me, motherfuckers. No, no one fucks with my woman. He's my lover. Hey, tjena. Da. Ow. Kom igen då. Fucking die. Ingen knullar med min familj. This is the part when you die. Oh fuck, I'm gonna die. Oh nej, nej, varför pratar jag engelska? Spring! Ow. Är den bakom mig eller? Jäklar, jag kommer dö, jag kommer dö, jag kommer dö, jag vill inte dö, jag vill inte dö. Okej, ta ett annat vapen. Come on then, you fuckers. Okay. Jag kommer dö snart. No! Jag förstår att ni vill veta hur man fucking gör den där skiten, fast skippa den här tiden bara. Fuck you bitches! You killed me once, you will never kill me again. Ingen från den här våningen? Okej, då sticker vi. Åh nej, jag har ingen liv igen. Fuck it! Hur dog du inte? Wow. Okej. The fuck it. Okay. Da. Okej. Da du också. Fuck yeah, jag är bäst på det här. Play the epic theme music! Whoa, what the fuck? Oh my god, kom igen, låt mig bara försöka klart det här.
kidnap my brothers, you will, you fuckers. Fucking top. Boom. Headshot. Headshot. Okej, bara skippa till Roman, för gott sake, jag orkar inte med det här. Roman! Vänta, sniper! Yes! Yeah, woohoo! Get on! Ja, det kanske är också en bra idé. Ja. Ska vi gå till typ burgershot sen? För jag är lite hungrig, jag har ont om liv. Ja, okej, okay, vi kan gå här också. Hit. Ja! Let's go, Bobcat! Okay. What happened, Roman? You have been gambling. I give you money. How are you again? There are cycles, cousin. You must lose a little to win a lot. Come on, my cards were not good. Roman! That's been Lou Dimitri. He was trying to Make shot. To win. I would never! Of course you would not. Och förresten, nu är radion på, så vi kanske kan och äter det. Se om det fungerar då. Så. Okej, då ska vi se. Och det kommer vara på en radiostation som heter Independence Music. Här då. Independence Engine menar jag. Inte? Jo, vänta. Hör ni? Och det är My Enemy of My Enemy is My Friend. Det är en Modern Warfare 2 musik som de använder i Modern Warfare 2 som fungerar. Så yes! Det är så här asepisk musik också. My god, Roman, vi klarade oss. Jag vet inte om det är slumpmässigt eller något heller, så jag tror det. Vi klarade det! Ja! Vi gjorde det. Nu går vi och lyssnar på musik. Fortfarande Enemy of My Enemy is My Friend. Vet ni vad man brukar göra efter man har dödat massor av folk? Gå till Burger Shot och ta en hamburgare, ey! Ge mig en hamburgare, wow! Nej, nej, ner med dig, ner. Kill, nu måste jag döda folk, okej. Så, det är som GTA typ 5 i slutet, spoiler alert. GTA 5 i slutet, då så
Och vad heter det, får man välja att döda Michael eller Trevor eller... Åh, oh, jag slog, han satt iväg i luften! I alla fall, man får välja att döda mellan Michael och Trevor eller om man ska försöka rädda dem. Och nu så ska jag döda antagligen Dwayne, som vet att jag ska döda Playboy. Eller ska jag döda Playboy för att han vet att jag ska döda Dwayne. Vad är de? Okej. Ska jag döda Dwayne eller ska jag döda Playboy? Dwayne är deprimerad för att han gör allting så tufft och skit. Och Playboy är skitstövel så jag dör honom. Jag vet inte varför, jag känner bara för att döda Playboy. Jag orkar inte ha med hans uppdrag. Boom, bitch. Wow, jag skulle kunna göra en serie av det här. Skulle ni vilja det? Fan, det skulle vara fett nice. Okej. Okay. Jag är ledsen, Playboy. Jag är ledsen. Bort mig. Hey, don't be weak, sis. Oh, fire, gun, fight, fight, gun. Okej. Okay. Alltså det här blir ju lätt nu, speciellt när jag har en shotgun, motherfucker! Fucking dö! Okej. Okej, då ska vi se hur många är dödat. Okej. Låg du under sängen eller? Ja, det är inte en säng. Nej, TVn! Jag älskar dig! Bugga för TVn. Okej, då ska vi se, vi ska döda någon, just det. I control this shit now, bitch. Holy crap! Why are you shooting me? I won't kill you. I just want to kill the other guy. Okay, vad är det? Oh. This is it. Släpp ditt vapen. Släpp ditt vapen. Släpp ditt vapen. Dra på soporna, bitch! Du förtjänar inte leva här. Exakt, dra på soporna. Ligg där. Vet du vad, det här är ganska bra pose. Gör något om jag tar till. Ja, jag ringer Dwayne först. Oh.
Yeah, jag fick hans apartment. Fuck you, playboy. Det är därför playboy har en massa pengar. Han förtjänar att ni leva. Då ska vi se. Är det bra? Jag tycker det är bra. Vi kör på det. Okej. Okay. Men vi går och kollar på radion den sista gång. Se om låten har ändrats. Vilken convenient bil som bara står här. Då ska vi se vart den är här. Ah! Yeah! Nu kör vi! Man kan trycka N och B också för att skippa. Okej. Okay. Next och back. Okej. Okay. Så N går fram och B går bak. Okej. Okay? Ja, så det är typ det. Hej då.